slipa på slutspelsformen. Då är pucken släppt här i Frölundaborg. Jag säger mycket varmt välkommen till den här lunchmatchen mellan tabellfyran Frölunda och tabellsexan Linköping. Små dippar, men de har rättat till det. Och ja, träningarna har sett riktigt, riktigt bra och alerta. Tänker på att man lottas ettan, åttan, tvåan, sjuan, trean mot sexan och fyran mot femman. Så de här lagen skulle mycket väl... Här kommer Hjalmarsson! Hon... hitta luckan, va? Eller är det... Ja, nej. Nej, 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 nej. Strandberg. Så lyfter man upp till just Lundin. Som kom in här under rösten. Och då blir det mål. Nu har man överlistat. Ebba Svensson träff i det där läget. Sofie Lundin. Oj, vad viktigt mål för Frölundas del. Race. Oj! Möjligheten för Frölunda att kunna kvittera. Perå var det som fick den här möjligheten. Men Gistas fick en pärla. Hon får på från blå. Men Dalen kan forsla in den igen. Via backhandskott. Ner dumpar hon ner den bakom kassen då. Och då blir det lite virrvarr och så står Dalen där och så blir det, vadå? Ja, det kommer en, två, tre! Och då sätter Dalen sitt andra mål för matchen. Och konstaterar att Frölunda är för första gången i matchen i ledningen. Oj, oj, oj! Egen zon och så kan hon punktera matchen. Nej! Hon träffar Hitosato Skrisko, men det hjälper inte. Linköping får se sig besegrade. Man ledde med både 1-0 och 2-1, men Frölunda hämtade i kapp.